Haha, hello! Vi hörs. Gör det! Gör det! Så idag gör vi en ny video. Ny video. Ny video. Min vän Creepern. Eller någonting. Gilla. Och ja, vi använder Mobisize igen. Vi gillar sånt. Så ja. Njut av våra bloopers. I alla fall. Så see you guys. In a bit. Spring! Det blev inte bra för jag kan inte se det. Okej, okay, vi vänder oss om långsamt. Ja, du, alltså, jag måste berätta. Du, nej, vänta, vi tar om det. Se till när jag ska vända mig. Ska jag vända mig? Ja. Va? Vad fan hände nu? Nej, vi tar om det.